I veckans program: ungdoms-SM i orientering med kompass mot Mellanholmen, fladdermusvandring på jakt i mörkret, Erlandsbro AIK 100 år, laganda och glädje, veckans blommor, troget systerskap. Veckans program presenteras av Modern omsorg, Svenska kyrkan Härnösand, Jippi Härnösand och Härnösands handelsförening. Nu är det torsdag igen och här har ni Härnösand TV. Behöver ni tips på någonting att göra här de kommande dagarna och veckan, så kommer det några tips. På lördag är det äppelplockardag mellan klockan 10 och 15. Det går bra att plocka i de trädgårdar där det finns skylt som tillåter plockning. Den 10 september är det internationella suicidpreventiva dagen. En dag med fokus på arbetet med att förhindra självmord. Det uppmärksammas med föreläsningar på biblioteket och ljusmanifestation i Stadsparken. Onsdag den 11 spelas jazz i Härnösand. Det är Hawk on Flight som spelar på bryggeriet klockan 19.30. Arrangerar gör Öbacka Jazz och Blues. Och denna lördag är det dags för en ny kostnadsfri festival i stan. Det blir finsk folkfest för alla härnösandsbor. Ja, välkomna hit på Stora Torget till Filmfestival nu på lördag. Vi börjar klockan 12. Scenen kommer att vara där borta mellan konsthallen och residenset. 12 timmars program med allt möjligt från dragspel, karaoke, allsång, tango och finsk disco klubb på kvällen. Sen kommer det finnas massa god mat till försäljning, piroger hos APA, munkar hos Kramfors finska förening. Ni kommer kunna titta på massa häftiga utställare. Länsstyrelsen kommer att berätta om världsarven som vi har gemensamt i Härnösand, eller ja, Sverige och Finland. Det händer massa kul. Kom! Barnen kan träffa jultomten från Finland eller dansa disco med skogstrollet. Och vuxna kan njuta av allt möjligt. Ni är så välkomna. Härnösand blir av med ett antal statliga jobb när en del av verksamheten flyttas från Länsstyrelsen i Härnösand till Luleå. Regeringen vill koncentrera vissa uppgifter till färre länsstyrelser. Det handlar bland annat om medborgarskapsärenden, överförmyndare, begravningsfrågor och allmänna arvsfonden. Exakt hur många arbetstillfällen det rör sig om är oklart. Det är ju viktigt att staten finns i hela landet. Nu får Specialpedagogiska skolmyndigheten sällskap. Idag invigdes det nya kontoret där Skolverket, Kammarkollegiet och Socialstyrelsen flyttar in i lokalerna på Nybrogatan. Invigningstalade gjorde skolminister Lotta Edholm. Många nyanställda, hemvändare, härnösandsbor och inflyttade har redan börjat arbeta i lokalerna. Som ni säkert sett har arbetet med den tillfälliga bron startat. Och även arbetet med den arbetsbrygga som ska användas när nybron byts ut är i full gång. Det är en del höga lyft och annat arbete alldeles intill nybron. Och därför är trottoaren närmast arbetsbryggan avstängd till och från. Trots detta har många valt att gå på den avstängda sidan som alltså inte ska användas under bygget. Nu ska resultaten i matematik höjas i våra skolor. I ett treårigt projekt ska lärare från kommunens alla skolor tillsammans hjälpas åt att utveckla matematikundervisningen genom hela grundskolan. Det första steget i projektet var att utse första lärare i matematik på varje skola. Välkommen till Modern omsorg. Du hittar oss på modernomsorg.se eller på telefonnummer 0611 22 000.
I helgen anordnade Härnösands orienteringsklubb ungdoms-SM i orientering. Och på fredagen fylldes Mellanholmen med massa ungdomar från hela landet. Är det första gången att arrangera ungdoms-SM? Faktiskt, för... Okej då, jag räknar inte. Men 1996 så arrangerade Brännans IF ungdomsorientering i... Ja, men här. Och då var jag här och sprang. Men jag är uppvuxen i Halmstad, så jag sprang liksom. Men så det är andra gången. Vi har ju jättestor ungdomsverksamhet. Vi har 80 ungdomar ungefär på tisdagar, framförallt tisdagar, som är med och tränar och ja, leker. Och det är ju stort. Alltså vi är en av de stora nationerna i världen. Men det är väl ändå kanske litet som sport i Sverige, eller vad tänker vi? Jag vet inte. Det är... Mellan kanske? Ja. Ja. Vi är bra i världen i alla fall. Tjena grabbar! Hej! Var kommer ni ifrån? Göteborg. Ända från Göteborg? Ja. Har ni varit i Härnösand någon gång? Nej. Hur länge har ni orienterat? Sen jag var typ 7. Tjena! Vad heter du? Jag heter Melke Sundström. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Västergötland och springer Fokus Sjusjurtarna. Vad tycker du om Härnösand då? Är det väl en fin stad. Hur går det med orienteringen? Springer du vilse? Nej, jag är ändå nöjd idag. Det får man väl ändå säga. Jag tyckte det gick bra. Nyss inkomna i mål. Nej. Hur gick det? Lite stod på stället. Är det både liksom tid och kontroller man tävlar med? Ja, alltså alla tar ju samma kontroller. Tar man fel kontroll kommer det ju, alltså då blir det fel stämplat. Så det gäller att man tar alla och sen ska man springa snabbt också. Har ni tagit alla då? Ja! Ja! Och mer sport. I söndags firade Erlandsbro AIK 100 år. Och det hade laddats upp med matcher, hamburgare och hoppborg. Hur är en riktig Erlandsbroare, Tobias? Ja, snälla, trevliga... och fokuserade. Hur går det för i den här klubben? Det går väldigt bra. Damerna vann serien för andra året i rad. Ungdomslagen har börjat öka på antalet barn som spelar fotboll, så det är jättekul. Så att, det är nyanda i föreningen igen, så det är roligt. Tjena du, Patrik! Tjena. Klubbens alltiallo. Jajamän, ungefär. Hur är en sån här dag? Ja, det är kul. Det är kul med lite fart. Hur skulle du beskriva, alltså, vad står den här klubben för? Ja, men det är spelglädje. Ja. Hej! Fotbollsförälder? Ja, absolut. Hur länge har du varit det? Märta började väl spela när hon var 6 år, om jag minns rätt. Är ni många föräldrar som ställer upp i den här klubben? Det tycker jag. Jag har ju bara vår egen åldersgrupp att referera mot. Och där är vi väldigt många, nästan varenda en faktiskt, är med. Fotboll, vad skulle du säga då? Vad ger det? Allt. Lagkänsla. Vad heter det? Samhörighet. Man är med i ett sammanhang. Det är helt fantastiskt för barnen. Vad tycker ni om fotboll? Jättekul! Bra! Hur länge har ni spelat? 2 år. Jag spelar sen jag gick i bollskoj. Jag med. Hur många matcher har ni vunnit i sommar? Alla matcher vunna. Härligt jobbat. Nu över till något helt annat, nämligen fladdermusvandring vid Gådeån, där vi fick en kort fladdermuslektion av planekologen Monica. Ja, det är ju väldigt nattaktiva djur som är väldigt ljuskänsliga. Så att de flesta fladdermössen tål inte ljus. Det finns någon enstaka, kan man säga, här omkring som kan tåla lite ljus och jaga insekter vid lampor och så. Men det är gamla urdjur, kan man säga, som har funnits sedan långt, långt tillbaka. Man pratar om miljarder år, alltså. De är bland de första som kom till världen ungefär. Och sen har de anpassat sig till mörkret. Det kan ju bero på... det beror på liksom konkurrens och sånt där, att man kanske har blivit tvungen att göra det för att klara sig. Och släktskapen, vet ni vilka fladdermöss är mest släkta med? Besläktade med? Jag tänker på flygande hundar, ja, men det är, ja, det är samma släkt, ja. Precis, och det stämmer. Annars är de mest släkt med valar och hästar.
Det finns ju de som tycker att fladdermöss känns lite farliga. Är de farliga? Nej, absolut inte. Folk kan ju tycka att de kanske går till attack, att de flyger nära. Men det beror ju på att till exempel, man vet ju själv när man är ute, ja, oj vad mycket mygg det är här. Och det är ju så att vi drar ju till oss insekter. Och då liksom blir det ju att de flyger nära och jagar de här insekterna. De har ju liksom en slags ekopejling de gör, så att de liksom släpper ut ljud från munnen och från näsan. Och liksom då hör var insekterna är. Men de använder också ögonen, men inte lika mycket ögonen. De ser inte så himla bra, kan man säga. Så därför kan man uppleva att fladdermössen är farliga, för att de flyger nära. Från fladdermöss till veckans blommor. Vem får en bukett av uppskattning den här veckan? Veckans blommor, veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Hej kära systerister. Ingen är väl mer värd en blomma än du. Du finns till för alla. Du hinner allt. Och ingen kan få mig att skratta så gott som du kan. Ha nu en fortsatt fin sensommar och en bra start på hösten, då jag hoppas att vi kan ses. Kram, kram! Vi är på Kakela, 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 Kakela och vi ska ju in till Eva. För Eva, idag ska du få blommor. Och vi har fått lite inside information. Du har ju några kunder där nere idag, men det ska nog gå bra. Komsi, komsi! Eva! Har du något garn och stick och väv och... Massor! Har du det? Jag tror att jag vill köpa lite av dig. Nej, men... idag. Härnösandtv kommer på besök. Jaha! Så vi har en överraskning till dig. Det var värst. Du ska få veckans blommor! Åh, vad snällt! Tack! Varsågod. Och de är ju inte från mig. De är ju från någon annan. Som du kan läsa här, vem de är ifrån. Jag tror att det är en syster. Vad står det på kortet, Eva? Jag är så glad och tacksam att just du är min älskade syster. Kram, Kerstin. Jättekul! Veckans blombukett är utdelad. Vill du tipsa oss om någon som du vill ge blommor, då gör du det på info@harnosand.tv eller på vår sociala media. Nu har vi kommit till programmets ände. Vi på Harnosand TV tackar för oss och på återseende nästa vecka.